ses vi ikväll. Det är roligt. Det är roligt att prata med dig. Det är fantastiskt. Nu är vi helt glada att du pris på världen. Och vad ska jag uppleva det här? Pass om! Hej! Flytta er! Bönder! Finns del på Svein Polhøgda. Dette må være en ny rekord. Ny rekord! Kameramannen har problemer med å følge Svein. Her er Polhøgda.